Det brinner.
Annars finns det jagan och bli jagad ut ur vår skog. Det är någon nu. Älgjakt på älgars finns det jagan och bli jagad ut ur vår skog. Det är någon nu. Och det brinner. Det brinner. Eld i våra hjärtan. Det brinner. Vargjakt på vargars vis där jägarna blir jagade ut ur vår skog, det är nog nu. Vargjakt på vargars vis där jägarna blir jagade ut ur vår skog, det är nog nu. Och det brinner. Det brinner. Eld i våra hjärtan, det brinner. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.